här. Mammas hus. Mamma och Sven-Eriks hus. Där går man in. Här nere parkering och garage. Ja. Och sen är det massa ängar. Nej då. Och där borta är grannarna. Andra sidan. Tvättstuga. Nej. Sen är det skog. Det är onödigt. Inte alls det. Och då torkar hans passar då. Men vadå, kan du inte ta med henne? Nej. Men Nova kan man ta det ute. Det är klart hon vill.